Hur kom ni på idén till det här körprojektet? Men vi har länge drömt om att få musicera med en kör. Så vi kom på det för typ 3 år sedan. Alltså det vore ju superfett att få göra det. Så vi har skrivit arr i folklig stil. Tagit visor och sånger ur den traditionella svenska låtskatten. Och så har vi då arrangerat för oss och en kör. Jag har repat nu och det känns ju bara helt magiskt att vara så många som spelar tillsammans. Jag har gåshud på armarna. Hur har det liksom, hur upplevs att jobba med det? Ja, men inspirerande men också lite ensamt, för vi har ju förstått att vi är ju en del i helheten, precis som trion har saknat oss, kan jag tänka mig. Att vi har fått våra partier och så har vi försökt att förstå vad som ska komma till. Så bitvis lite så här, men också tryggt, för det känns att trion har koll på helheten utifrån att de har arrat, de kan varandra bra. Och jag och min sida kan liksom kören bra. Ja, men, och nu när ni liksom har repat tillsammans, vad har du haft för upplevelse då? Otroligt inspirerande, roligt, spännande, lite läskigt. För att det är ju lite grann sådär som kören som kropp fungerar lite annorlunda arbetssätt. Man skapar lite utifrån vad vi märker händer i nuet. Tillsammans med ett gäng som vi ju inte känner. Men som nu, sådär, inte ens ett dygn senare, ska göra konsert med. Känner oss jättelugna med. Otroligt roligt. Jättekul. Det så tycker jag det är roligt att sjunga folkmusik, låtar överhuvudtaget så. Men sen så tycker jag också att det har varit så himla roligt för att det är en varierande typ av repertoar. En del stycken är lite mer fartfyllda och en del är lite mer lugnare så. Man utforskar liksom kören där i sitt samarbete med folkmusikgruppen i lite olika variationer så. Det blir lite olika former av utmaningar i stycken så. Och en variation för publiken också, tänker jag, under konserten. Så där har jag tyckt det har varit jättekul.